Först och främst så såg jag till att få en rätt bra grundutbildning. Då. Jag är civilekonom från början. Därefter så har jag väl provat mig fram, kan man säga, och fann tidigt att försäkringsbranschen är en väldigt rolig bransch med många möjligheter, många olika befattningar. Och man får ju möjlighet att träffa mycket folk och människor från många olika branscher. Sen så insåg jag tidigt också att det här med ledarjobb är någonting som jag tycker är kul och som verkar passa mig rätt bra. Jag är målinriktad och tycker om att leda folk mot gemensamma mål och så. Alltså motgångar har man ju för jämnan. Den största och mest påtagliga tror jag hade för 20 år sedan. Jag sökte ett jobb internt i det företag jag jobbade på då som marknadschef. Och tyckte att jag var som klippt och skuren för det. Allt hade gått på räls till dess. Och sen var det en annan person som fick det jobbet som jag tyckte var mindre kvalificerad än jag. Det var tungt. Och då tog jag väl någon dag på mig att fundera vad blir det av det här då? För då gäller ju att liksom gilla läget och fortsätta göra ett bra jobb på det man har. Eller söka sig någon annanstans. Och i mitt fall så passade det bra då att gå vidare och prova någonting nytt. Men den här, alltså så här i efterhand så kan jag konstatera att de gjorde nog rätt som valde den andra. Och sen så är det här en jättebra erfarenhet för mig. Jag är mycket mer beredd på att det kan hända saker som man inte har tänkt sig riktigt och kunna hantera det. Så att det var en nyttig erfarenhet. Ja, alltså jag har ju fördelen att ha ganska nära till jobbet så att det gör att arbetstiden snabbt går över i fritid, om man säger så. Sen har jag ett jobb som kräver mycket arbete och en hel del representation och så. Men jag försöker att se till att det är max 2 kvällar i veckan och inte mer än någon timme på helgen. Sen tycker jag det är viktigt att man har fritidsintressen. Och i mitt fall är familjen väldigt viktig och då försöker vi ha gemensamma fritidsintressen som golf och skidåkning och fritidshus och lite sådär. Försäkringsbranschen är ju som sagt en jättekul bransch med fantastiskt många olika utmaningar och olika befattningar. Vi vill gärna ha folk med en god grundutbildning. Det visar sig att de är oftast mer förändringsbenägna och mer benägna att söka nya utmaningar och nya jobb. Det ger oss också goda möjligheter att ha en bra bas för chefsrekrytering framöver. Utöver det så tycker vi att det är viktigt att man har en motor, ett driv, så att det blir något gjort. Och social kompetens är viktigt både internt och gentemot våra kunder. Då. Och sen engagemanget, alltså att man är stolt över det jobb man har, den arbetsgivare man har. Att man bryr sig om sina medarbetare, gillar att umgås med kunder och brinner för sitt jobb. Jag tycker att man ska, på de jobb man har så ska man vara tydlig med och få klart för sig vad är mitt uppdrag. Och sen göra det så bra som möjligt. Och sen så är en viktig komponent tycker jag också det är att man bidrar till en god arbetsmiljö för andra. Att man sprider positiva vibrationer runt sig. Och även här då att man visar sig engagerad på sitt jobb.